Mm. Jäklar. Hej, Håkan heter jag. Jag tror det kommer påverka oss rejält, men på ett positivt sätt. Jag är inte då orolig, precis som du säger, att vi behöver inte vara så rädda för det här. Jag tror att det blir stora förändringar. Jag tror att arbetsmarknadens format som jag har haft i flera år, att vara stora drivande företag ihop med skolor och universitet, kommer förändra sig. Det där med gig economy kommer bli gig economy punkt två, där man fortfarande kör eget kanske, men tillsammans i andra format. Jag tror till och med att skolor kommer också ändra sig. Det finns många härliga förändringar, tänker jag. Så jag är positiv. Jag tror till och med att aktiebolagslagen kanske kommer få utsättas för lite funderingar. Är det rimligt att vi alltid ska vid varje tillfälle skapa vinst så stor som möjligt för aktieägare? Är det ett hållbart sätt att jobba? Det är en fråga jag har. Gig-ekonomi säger du, och du kommer ju då från konsultbranschen. Ja. Innebär det alltså att konsultandet kommer öka, tror du? Absolut. Jag tror man har egentligen inte en karriär i sitt liv längre. Man kommer gigga när det behövs. Jag tror man kommer jobba på flera ställen under sin karriär och vara tillgänglig. Och vi har hört om beteenden och sånt som är viktigt idag. Det räcker inte att vara duktig i sitt yrke, det räcker att gälla att kunna sälja sig och prata för sin vara och vara attraktiv och nyfiken, tror jag. Och då tror jag att tänka sig att jag ska få guldklocka på Bombardier om 25 år, den finns där kanske fortfarande. Jag tror inte att den gäller för ungdomar idag. Så jag tror man kommer jobba mycket mer löst. Och precis som någon sa i vår grupp nummer 6, att man sitter i kluster någonstans i Europa och jobbar med människor från alla delar av världen. I 3 år, sen drar man någon helt annanstans och jobbar. Superspännande, tänker jag. Ja, man vill vara ung. Ja, så länge det går. Eller hur? Ja, precis. Ja, men den här nya...